Ah, då kör vi. Hej alla distansare på programmet 120 HP. Jag tänkte bara visa lite kort översiktligt på ett program, vilka kurser ni läser. Så ni vet ungefär vad ni har att förvänta er. För att göra det så har jag en liten slideshow, så ska vi se vad jag har skrivit ner på den och sen så ska vi se en översikt. Jag är programansvarig, Mikael heter jag. Jag sa det i någon annan video och jag bestämmer vilka kurser som man ska läsa i utbildningen. Jag lägger in det i en utbildningsplan. Pratar med studenterna om själva programmet som helhet och jag ska följa upp och säkerställa kvaliteten och ramen för programmet som helhet. Och i det så kan det ingå det naturligtvis att även ha koll på kvalitet i enskilda kurser också. Så det gör jag om programmet. Och jag har ett kursupplägg som vi ska kika på. Men vi kommer snart tillbaka här. Jag har lagt upp det på nätet. Vi ser bara vad jag har mer för slides här innan vi går dit. Utlandsstudier funkar även om du är distansstudent faktiskt. Haft några distansstudenter som har gjort utlandsstudier. Det lämpligaste är kanske att ta efter programmet är helt klart. Så att man går sina 2 år, terminen därefter försöker man få in som utlandsstudier. Det funkar bäst för det finns ingen specifik termin i programmet som är jättelämplig för specifikt utlandsstudier. Examen står i utbildningsplanen vad man får då. Så detta är ett 2-årigt utbildningsprogram, då leder till en högskoleexamen. Man kallar det högskoleexamen med inriktning mot programvaruteknik. Så ämnet som du får din högskoleexamen i är programvaruteknik. Och du har en specialisering mot webbprogrammering. Den examen bestäms av utbildningsplanen. Men förenklat, högskoleexamen i programvaruteknik. Specialisering webbprogrammering. Det är ett 2-årigt program och om du vill så kan du läsa vidare. Du är hemskt gärna välkommen till att ta ett 3:e år på campus. Det går bra, man kan hoppa på det 3:e året på campus. Ännu så finns inte det 3:e året på någon form av distans. Så vill man fortsätta på distans och ändå nå en kandidatexamen så finns det ett. Det finns ett par olika sätt man kan göra. Läsa vid någon annan högskola och det finns några som där man till och med kan läsa webbprogrammering. Eller försöker man plocka ihop kurser och i dagsläget så finns det faktiskt möjlighet att göra ett kandidatarbete vid BTH i största delen på distans. Så det finns ett par olika vägar att nå ytterligare ett steg uppåt med sin examen. Om man så vill och tycker det är roligt i skolan. För övrigt så har vi inga frågor på det, men jag tänkte ju jag skulle se översikten på de kurserna som du ska gå. Så jag klickar in här. Och här har vi gjort en översikt över de kurserna som går på första året då. Och då läser både campusprogrammet, distansprogrammet och kurspaketen då. Läser de här tillsammans allihopa. Så det första du ska göra nu är de här 2 kurserna, den som vi kallar Python-kursen, det är vår egna smeknamn för det är bara lättare att hantera. Python-kursen och kursen som har HTML-POP som vi börjar med då. Python-kursen är en grundläggande programmeringskurs och vi använder programmeringsspråket Python för att komma igång med den. Problemlösning, lite datastrukturer rent allmänt hur man skriver program. Parallellt med den så kör vi en webbkurs, HTML, CSS, vi bygger webbplats, vi har POP som server-side-språk, installerar en webbserver och vi kopplar hela den här webbplatsen till en databas. Så det blir en liten komplett webbplats när vi är färdiga med den kursen. En bra start tycker jag. De här 2 kurserna börjar nu då i slutet av augusti, håller på september och oktober, hela oktober ut. Det är läsperiod 1. Sen kör vi läsperiod 2 som håller på då november till och med mitten av januari. Och då får du köra en kurs i JavaScript, klientbaserad JavaScript i webbläsaren. Det är det där. Och parallellt med den så är det en designkurs, en form av teknisk designkurs för dig som är programmerare och vill bygga webbplatser.
Och då behöver vara medveten om hur design och webbplats fungerar och hur ska du kunna prata med en designer. Ja, men du behöver veta viss terminologi och veta hur det fungerar. Där har vi hela hösten, sen är det jullovet och efter julen och på vårterminen så fortsätter vi med en objektorienterad Pythonkurs som bygger vidare på den här första Pythonkursen. Klasser, objekt, ett objektorienterat tankesätt och lite mer saker. Parallellt med den så kör vi en databaskurs, mycket SQL, relationsdatabaser och vi använder JavaScript på serversidan som ett programmeringsspråk för att koppla oss till databasen i detta fallet. Så det är mycket programmering som du märker, mycket praktiska saker som vi ska göra. Och innan vi tar sommarlov så kör vi en webbapplikationskurs med fokus på att bygga en webbapp i mobilen. Hur ska vi få in en webbapplikation i mobilen och på vilket sätt rent tekniskt och utseendemässigt bygger vi den för att det ska bli så bra som möjligt då. Parallellt med den så läser vi en objektorienterad kurs ytterligare i POP som bygger vidare på denna och bygger vidare på mycket annat som är under våren. Det är objektorientering, det är klasser, det är POP, men det är också andra saker som tar sig ett steg in i webbutvecklingsvärlden. Första introduktion är hur man jobbar med ramverk, webbaserade ramverk, vilka terminologier som finns där och hur man bygger den typen av applikation. Så där har vi egentligen första året. Mycket programmering. Jajamensan. Och här kan du läsa på de här. Det är ju olika kursmoment som kurserna innehåller. Så du kan läsa och se ungefär. Klicka vidare så kan man höra vad det rör sig om. Vi ska också ta och kika på. Jag har här en översikt av alla kurser. Det är mest för att jag vill att du ska kunna följa upp dina studier. Så då har jag slått ihop ett Excel-ark helt enkelt. Antagen 2020, det är din antagningsomgång och du läser vissa kurser för att du är antagen då. Och de kurserna kan vi få en översikt över här helt enkelt. Här har vi webbprogrammering. Här har vi de kurserna som jag visade dig med länkar till deras kursplaner där du kan läsa mer om rent formellt vad som ligger bakom kurserna, deras mål. Litteratur och lite sådana saker. Så då har vi dem där. Och så andra året då. Så går det vidare med mer tekniska kurser. Virtualiseringstekniker. Docker. Spännande saker. Mer JavaScript-baserade ramverk som delvis bygger vidare på objektorienterade webbteknologier men är helt fristående och kör mot JavaScript istället. Där har vi ytterligare en ramverkskurs som bygger vidare på den här ramverkskursen. Det blir mycket att man gör webbaserade ramverk när man producerar system på större mått och på riktigt skulle jag säga, men i större mått så blir det ofta ramverk. Så det behöver vi vara medvetna om hur det funkar. En liten mattekurs har vi där. Och på våren så är det sen att du ska göra ett examensarbete i programvaruteknik och skriva ihop en rapport. Och därefter tar du en examen på år då. Kan kika mer på detta Excel-arket så är det tre flikar. Och det finns en kurslista som har mer formalitet om kurserna, vilka ämne som de är och vilka nivåer och sånt. Så här kan det vara lite roligt att fylla i sina egna poäng om man gör det. Och framförallt om du av någon anledning hamnar efter och behöver en anpassad studieplan. Vill jag att du fyller i din status här. För då är det så mycket lättare att prata med dig om dina studier. Sista fliken där är också de här kurserna som är första året. De har ju samma struktur. De är uppdelade i kursmoment och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Det här kan du också fylla i om du skulle hamna efter för. Ja, ibland är det bara enklare att få en schysst nattsömn om man ändå har en viss koll, planering, man vet vilka saker man har. Så, nej men det var det jag skulle säga om upplägget. Och vi nöjer oss väl med det va? Ja men det funkar så här bra. Ha det gott så syns vi snart igen. Hej hej!